Hallå? Nej men tjena! Tjena! Vad fan händer här då? Ja, det är... Du är alldeles blivit kidnappad av dig just nu. What the fuck? Någon som ska hänga med mig alltså. Ja. Okej. Nej, det är inte... jättelångt, men det är ju en del i alla fall. Ja. Världen la... Ah, okej, det var mycket större. Så. Ja, men det... Det är väl typ 30-40% kanske, något sånt. Ja, men det är ändå helt galet. Då... Ja, det är ganska drygt alltså. Jep. Men det ser väldigt... Alltså, det ser mäktigt ut här. Ja. Alltså, vad fan det... Det är liksom en dubbelsprängning, kan man ju säga. Det är sån otur för dig liksom, som har hållit på med det här projektet. Och sen så utökar de neråt Minecraft. Ja. Vad är det från början? Typ 70 eller 60? Ja, något sånt. Ja, och så går det ner till minus 59. Bara, okej. Okay. Så vill du hugga sand, eller? Vet du någon som säljer sånt då? Ja. Jag måste fundera vem det var nu. Jag vet att det var någon shop jag var inne i som inte var Tagenia. Antingen är det Kurma eller så är det Mattes shop. Vi skulle kunna testa att åka till Kurma. Ja. Matte vet jag har sagt förut när jag har frågat honom att han vill, att han säljer sand, men han hade typ inte någonting då eller något sånt när jag frågade. Ah, okej. Okay. Vi kan ju åka till Mattes shop också efter Kurma. Är det här inne? Ja. Har du två portaler in? Nej, vänta. Vad är det andra, tänker du? Nej. Ja, nej, det är titta annars. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det är. Okej, ska vi se. Här är sand. En diamant, två stack. Åh! Nej, det är bara en kista. Jag blev gladare än sånt. En diamant, två stacks. Det är fan inte så dåligt, eller? Nej, det, jag tror det är billigare än rätt i Tagin i alla fall. Hur många är det i... Kan du få plats i en kista, vet du? Vad menar du? 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Är det 6 gånger 9? Ja, det blir bra. När jag är dålig på matte så det får räkna ut. 54 blir det. Och, men då är det gånger 2 också. Men vi skulle kunna dra till Nöthi också och kolla matteskåp. Jag ska bara dubbelkolla hur mycket plats du får i... Så jag inte är dum i huvudet. Hur många, how many slots in a double chest? Du ska få svengelska, how many in a double chest? Nej, det är 54. Okej. Okay. Vill du ha det, eller? Det var. Ja, visst, jag kan ta. Åh, nej, jag har inte ens... Har du shulkerbox jag kan få låna? Eller kan jag köpa det här också? Jag har en, eller jag har några shulkerboxes. Eller jag har en. Jo, två har jag. Hur många behöver du? Ja, för en dubbelkista. Okej, två antar jag. Vill du dra till, eller ska vi lämna det först? Jag behöver ju en chest, inte så. Jag behöver ju shulker, men vi kan kolla affären. Ja. Eller är det nära? Ja, det är in i Rethia, det så... Jaha, nej, fuck det. Då åker vi och lämnar. Ja. Vet du vad? Vi kan fan åka till Nerefia och köpa mer shulkers. Okay. Så kan jag bara transfer dem. De har blivit ändå ganska billiga här för mig. Ja, för mig också att de ska bli billiga. Just, vänta, vi ska inte till Targaryen. Ja. Jo. Ja, just det. Du ska köpa sådana. Ja. Mm. Eller jag antar att de har billigast, eller? Jag antar. Just det, det var någon 12 som... diamanter. What? Jag har för mig att det skulle vara billigt. Här har jag också 500.
Kiosken säljer nu kylker för 60. Är det den som är under vatten då eller? Jag antar det. Jag vet vart Dingos shoppen var den här, eller är det samma? Jag vet inte, jag tänkte om det var samma, men jag har inte. Vem var som skrev meddelandet i... Det var inte Dingo, jag vet inte för mig. Okej. Okay. Ska vi se. Kiosken? Reese, ska jag... Reese. Men det är under vattnet. Det är det. Ja. Vad kan Reese ha sin kiosk då? Här, tror jag. Om du... Ja, precis. Här är Reese kiosk. Ja! Vilka box där, här. Så ja. Jag köper dem åt dig. Vadå? Jag fick ju två av dig. Ja, ah, okej. Okay. Här hör. Oh. Du måste ju betala den också. Ja, okej. Tycker du att ta diamanten då? Nej då. Nej. Du måste ju inte köpa kylkeboxen. Det måste du inte för sig. Ja, ja, jag tänkte att jag kunde få kylkes och pengar. What the fuck? Vad är det här, Jocke? Så jag ska fan ha mer då. Köpt. Jag vaknade hyfsat nyligen. Ja. Alltså du måste ju inte köpa, vet du, kjulkers. Det är ändå din betalning. Men då... jag vet inte varför jag bara tänkte hur, alltså, det bara blev en sån där automatisk grej i huvudet. Fick jag diamant, men då lägger jag det i min plånbok. Kortslutning gärna alltså. Jag tror Mattes shop ligger här borta. Ja, just det. Här är det inte. Här är men vad är liggans skåpnet? Kan det vara här skåpen ligger? Fan, nu är vi ju till borta vid portalen. Hur fan, kom hit. Nu vet jag, om du kommer till centrum. Ja, där är du. Vi följer den här vägen här. Och så här nere. Mm. Får vi se här. Jag hade något minne om att han ska ha sand här någonstans. Är det? Aha. Om det är någon annan våning kanske. Här ser det som finns det flera våningar? Tre stack en diamant. What the fuck? Oh, chips! Hur fan kan det vara så billigt? Ingen aning. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 gånger 3. 27 delat med 3. 9. 9 diamanter för en fucking barrel. Det är bara plus. Har du ingen ändå köst? Nej. Fuck it. Det måste ju finnas någon här väl. Det är en i detta huset. Vi ska bara hitta ingången. Säg inbrott. Någon annars är det som en ändå köst. Oh shit, det är ändå köst. Nu jävlar ska vi råna matte. Nej, kanske jag gillar bara att hugga en massa sand. Ja, det får han gärna göra. Så jag köper allt. För sand är väl ganska dyrt i Targaryen i alla fall. Ja, deras TNT är ju fan svin. Det är dyrt i alla fall. Ja. Alltså, fuck. Nu blev jag fan glad alltså. Det här underlättar. Oh my god, jag har inga mer. Det är bara mer kjulkers. Jag skulle ha köpt allt.
Vill du låna mina två som du köpte? Så jag köpte igen? Ja. Alltså grejen är att jag behöver inte kylke. Jag har ju min kylkefarm. Så sticker jag till min bas som jag inte har allt för långt härifrån, så har jag typ en dubbelkista med kylkekyls. Fucking hell alltså. Jag är ju fan rik också. Eller jag menar... Ja. När du är färdig med hålet kanske inte kommer vara så. Nej, jag tror fan inte heller det. Alltså. Man kommer se dig så här åka fram och tillbaka mellan Nikitas shop och Mattes shop hela tiden. Väljer råna för allt han sa. All han sa. Ja, men jag har inga fler kylkers nu. Det finns en till här. Men... Ja, tar du de jag gav dig? Ja, det är de här två. Ah, okay. Jag tycker det är nice ändå att, visst nu var ju Mattes shop billigare, men jag tycker det är nice ändå att Kuruma finns och att det finns en bra shop där också. Mm-hmm. Alltså, varför hugger man sand? Alltså, jag har huggt sand så jävla mycket, jag kan säga det är fan inte kul alltså. Jag har ju också huggt, kanske inte lika mycket sand som dig, men jag har ju också sprängt mycket i min träfarm så... Jag har märkt nu att jag behöver fan mer gunpowder, alltså tror det eller ej. What? Ja, helt sinnessjukt. Men har du maskinen aktiv? Nej, inte nu, men... Ja, okay. Och den är inte lika bra längre heller, just när de ändrade det. Nej, just det. Light level och bedrocksnivån och allt det där. Ja, precis. Wow, shit, man! Det är bara jag här plötsligt, liksom.